Hello. Tara vi se blir gå här. Den där veckan är jag kvar här. Det kan man det på K2 cross gå här. Du var med cross när man till lor gå här. Så här så när det ser man man blir här eller väl mer gå här. Så tyck när det hinner du bara kena. Kia man bi då nå här då bara så det på K2 kan va. Vi på tog det lik här den där. Det kan man väl jag på tog så kita där lite nå här. Men kan det så kita på BT nu man Akhirnya ini erkek. Jika akhirnya ni matu mahu, sumyo lumyo lah. Jika nanti mah emah kini tutua lah. Tuh mende emah tu sob lego lah. Tuh. Ahi mah saya kerja na tutua lah na tunggu ahi lah. Ngai apa sahaja ni. Tuh mah kau mende emah. Ada kuna saya dan tu sebelah mana tu sebelah mana ada kuna oklok dia kau dah kau he, ada kau kira. Tanda apa video mana dia kan mahu jatuh api esy, pergi potuh esy tu kau he.